Jag känner mig så sårbar. Utan min ring är jag fullkomligt värdelös som hjälte. Du! Någon är visst i behov av ett upplyftande tal. Vad sa du? Hjälten inom dig. Finns inte i magiska ringar. Se på mig till exempel. Jag har inga som helst krafter. Vinnare, förlorare. Man skulle kunna påstå att jag är en riktigt värdelös. Ja, det kan man säga. Men då har man fel. Sandkraft kommer. Hjälp mig! Hjälp mig! Förlåt! Vanligtvis behöver jag inte så här mycket hjälp. Kom bara ihåg, Jess. Sandkraft kommer... Kolla! Det är Beast Boy! Måste ha den! Visst, du måste ha den! Efter honom! Vi fångade inuti en enorm magilåda! Du menar en sån som trollkarlar sticker in Sverige? Vi tar det som ett ja! Jag önskar verkligen att jag hade min kraftring just nu! Lyssnade du inte på mig förut? Jag tror att någon behöver en summering. Det enda man behöver som superhjälte är att eftertänksamt sträcka sig in. Aj, aj, aj! Allihopa, för alla ni krävdes för att skydda mig. Jag har blivit så hjälplös utan min kraftring. Kolla, Kortberget! Vi är äntligen framme! Ringen! Beastie måste få ringen! Han får bara inte nå ringen först! Vi hinner alltid stoppa honom. Den lilla rackaren är alldeles för snabb. Har du något ess i rockarmen, Satana? Åh, oh, självklart! Jag är ju trollkarl. Fokus! Fokus! Det funkar. Mot toppen av berget! Där är den! Min ring! Försiktigt! Det här kortberget är väldigt ostadigt! Älskade! Beastboy, nej! Beastie, ja! Ge tillbaks ringen! Aldrig! Alla korthus måste alltid till sist falla. Min älskade! Min ring! Var är min ring? Visst, vi ska pröva. Bara en gång. Kraftringen är för kraftfull, Varanov! Och den sabbar verkligen hans egna superkrafter! Jag tror han försöker använda ringen för att skapa ett vapen! Och för slags vapen kan han skapa mer än? Vilket som helst! Den enda begränsningen är hans fantasi! En potatisbulle. Är det hans fantasis begränsning? Bra summerat. Den är väldigt effektiv. Det ska han ändå ha. Fly! Azareth Metrion. Det här är mitt fel. Och jag kan inte ens hjälpa er för jag har inget utan min kraftring. Lägg av! Har du inte lärt dig någonting? Summering! Alla superhjältar! Inspirerande musik. Sandkraft finns inte i magiska ringar. Det enda man behöver som superhjälte är att eftertänksamt sträcka sig in. Sträcka in? Det är mig en idé. Raven, framkalla en portal så jag kan sträcka in handen in i magiska hatten utifrån. Hajar.